Enorma omställningen för prins Daniel, 4 månader efter hemligheten om Victoria avslöjades. Förändringens vindar blåser i det svenska kungahuset. Är Daniel redo? Under hösten 2024 påbörjar kronprinsessan särskild officersutbildning för att ges en djupare förståelse i taktik, krigsvetenskap samt militärstrategi. Så löd det pressmeddelande som kungahuset skickade ut den 25 april tidigare i år. Kronprinsessan Victoria börjar militär utbildning. Utbildningen är inom ramen av fortsatta studier för Victorias förberedelser för att en dag bli statschef. Det är alltså inte hennes första tur med militära utbildningar. Hovet utvecklar vidare att studierna äger rum både vid Försvarshögskolan och i Försvarsmakten och innefattar teoretiska såväl praktiska moment. Det hela ses som att kronprinsessan lägger i en extra växel inför rollen som Sveriges drottning, och för Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall var det ingenting som förvånade. Det här ingår i kronprinsessan Victorias framtida jobb som statschef. Hon måste ha en militär utbildning. Hon påbörjade den redan 2003 när hon gjorde en grundläggande soldatutbildning på 3 veckor utanför Södertälje, ett slags minilumpen. Det här är nästa steg, säger han i Morgonstudion. Kronprinsessans plan, så blir utbildningen. Och för de som tror att Victoria kommer särbehandlas på grund av hennes roll får tänka om, enligt Fredrik Pidu, kommendör och ställföreträdande personaldirektör vid Försvarsmakten, kommer hon stå på likvärdig grund som de andra studenterna. Så nu kommer hon från april till augusti att syssla med komplettering. Det handlar om att klä på henne samma erfarenheter och grundläggande kunskap som resten. Det handlar bland annat om saker som hur du klarar dig som enskild soldat och bevakningstjänst, förklarar Pidu för Svensk Damtidning. Och det väntas bli en fullspäckad närmsta framtid. Utbildningen är nämligen på heltid med 40 timmar i veckan. Det innebär att hon behöver kombinera sina kungliga uppdrag med militära studierna. Därför väntas det bli en hel del plugg både på helger och kvällar. Hovets svar, så ska Victoria kombinera kungligt med militärstudier. Däremot har hovet sett till att göra rum i den kungliga kalendern för Victoria. Det förklarar hovets informationschef Margareta Thorgren för Svensk Damtidning. Försvarsutbildningen i sig innebär ingen förändring i kronprinsessans nuvarande roll idag, men det blir såklart en förändring i programplaneringen. De officiella uppdragen kronprinsessan har planerats fortsatt att genomföras. Däremot blir det prioriteringar i andra program och förfrågningar, eftersom huvudfokus för kronprinsessan ligger på försvarsutbildningen ett tag framåt. Stora förändringen för prins Daniel. Victoria är varken den första eller sista personen som kombinerar arbete med studier och familjeliv, även om det ses som en unik situation på grund av hennes roll i samhället. Därför är det både turligt och tacksamt att hon har prins Daniel vid sin sida. Han har ju bevisligen stått stadigt bredvid Victoria i alla år de haft tillsammans. Och kommande tid är inte annorlunda. Än så länge sträcker sig den kungliga kalendern fram till och med den 26 september, och även om Daniel också kommer ha en fullspäckad höst så tvekar vi inte på att både han och Victoria gör det bästa av situationen och för sina 2 barn, prinsessan Estelle och prins Oscar.